ska vi gå över och prata lite grann om moms. Och det är verkligen någonting som alla säkert känner till på ett eller annat sätt. Om vi börjar från början, ska vi förklara vad moms är egentligen? Moms är en skatt som vi betalar på all konsumtion av varor och tjänster. Och det är ju vi som handlar som är de som får betala momsen. Men sen är det ju då företaget som vi handlar ifrån som ska, man kan säga, samla in den och redovisa och betala det här till staten. Ska alla företag betala moms? Ja, nästan alla företag är momspliktiga och ska betala moms. Men har du en momspliktig verksamhet så är ju momsen aldrig någon intäkt eller kostnad för företaget. Utan här lägger du ju då på moms när du säljer något och den momsen ska du ju sen då redovisa och betala in till Skatteverket. Och är det så att du köper in någonting till företaget, då är det ju oftast moms i priset och den momsen får du tillbaka. Så man kan ju säga att du då blir en administratör till Skatteverket. Men hur vet jag om mitt företag är momspliktigt? Det beror ju då på vad det är för en vara eller tjänst som du ska sälja. Men nästan alla är ju momspliktiga. Men det finns ju en del verksamheter som är momsfria. Och det kan ju till exempel vara sjukvård, försäkringar, fastigheter, bara för att nämna några. Och har du en momspliktig verksamhet, då ska du också registrera företaget för moms. Men det innebär också att jag inte behöver registrera mig för moms om mitt företag inte är momspliktigt? Det stämmer, då ska du inte registrera företaget för moms. Och du behöver inte heller registrera företaget för moms om du har en momspliktig försäljning som är under 80 000 kronor. För då kan du välja själv hur du vill göra. Men här kan det ju vara viktigt att känna till att är du inte registrerad för moms, då kan du inte heller få tillbaka någon moms när du köper in någonting till företaget. En vanlig fråga som jag tror många med mig har är ju, vad är ingående moms och vad är utgående moms? Kan du inte förklara det för oss? Utgående moms finns på fakturan när jag säljer något. Och man kan väl säga att det är väl oftast en faktura då som går ut från företaget. Och vill du då ha 100 kronor i intäkt och så säger vi att momsen är 25%, då får din kund betala 125 kronor. Så här lägger du ju till moms på fakturan och den momsen redovisar och betalar du då till Skatteverket. Och ingående moms, vad är det? Ingående moms blir ju då istället att det ingår oftast i priset när du köper något. Och det är ju då kanske en faktura som kommer in till företaget. Och den här momsen, den får du då tillbaka från Skatteverket. Och det är ju vanligt att det här blir fel, att företagarna förväxlar utgående och ingående moms. Och då blir det ju oftast också fel i redovisningen. Så det är ju viktigt att tänka rätt här när det gäller utgående och ingående moms. Har du något knep hur vi ska kunna sära på de här? Ja, man skulle ju kunna säga, för att göra det lite enklare för sig kanske, att en faktura ut, utgående moms, och en faktura in, ingående moms. Just det. Ja, men det är ett bra knep, lätt att komma ihåg. Du nämnde också i ditt exempel att momssatserna är 25%. Är det alltid samma? Nej, det är det inte. Här i Sverige så har vi 3 olika momssatser. Och det är 25%, 12% och 6%. Och vilken du som företagare ska använda, det beror ju då helt och hållet på vad det är för vara eller tjänst som du ska sälja. Men är man då osäker, då finns det massor av information om det här med momssatser på Skatteverkets webbplats. Och hur ofta vill Skatteverket att jag betalar in momsen? Ja, det är en bra fråga och det är säkert många som funderar över det. Men det är ju så här att när du registrerar ditt företag, då ska du också välja någonting som heter redovisningsperiod. Och det är ju då du ska välja hur ofta du ska lämna in dina momsdeklarationer.
Och det finns 3 olika perioder att välja mellan. Det är en gång om året, en gång per kvartal eller en gång per månad. Men hur ska jag veta vad jag ska välja? Ja, det beror först och främst då på hur mycket företaget säljer för. Så har du en momspliktig försäljning på högst 1 miljon kronor, ja då kan du välja precis vilken du vill. Och väljer du då att redovisa en gång om året, då ska du redovisa och betala den här momsen samma månad som när du lämnar inkomstdeklarationen. Men här är det ju då viktigt att veta att om jag då köper eller säljer någonting från andra länder inom EU, då har EU bestämt att momsdeklarationen ska lämnas in mycket tidigare. Men jag har stora ambitioner med mitt företag. Jag vill ju sälja över 1 miljon om året. Vad gäller då? Då kan du välja att redovisa momsen var 3:e månad, alltså då en gång per kvartal. Och då lämnar du istället 4 momsdeklarationer under året. Och det här är alltid fasta kvartal. Så det är ju januari till mars, april till juni och så vidare. Och sen kan du ju, om du vill, välja att lämna momsdeklarationen en gång per månad. Men säljer jag över 1 miljon så kan jag inte ens välja en gång om året, utan då är det mycket tätare. Ja, precis. Då kan du inte välja det. För- och nackdelar med olika perioder då? Hur ser du på det? De flesta väljer att redovisa momsen var 3:e månad. Det är väl det vanligaste alternativet. Och då har du ju lite mer kontroll på bokföringen. Du betalar in momsen lite i taget under året. Är det så att du väljer en gång om året, då får du ju vänta ända tills året efter innan du då ska betala in momspengarna. Och här gäller det ju då att se till att man verkligen har pengar när det är dags att betala. Och är det så att du ska få momspengar tillbaka, ja, då får du ju vänta länge på dem. Just det. Ja, nu har vi pratat om redovisningsperiod, men nu ska vi gå in lite på redovisningsmetod. Kan du berätta lite vad redovisningsmetod är för någonting? Och det kanske är så att du har hört bokföringsmetod istället. Och det är ju samma sak. Och här finns det ju då 2 redovisningsmetoder att välja mellan. Och det är faktureringsmetoden och det är bokslutsmetoden. Och vilken du väljer, det gör du ju då när du registrerar företaget. Och metoden ska ju styra när du ska bokföra dina fakturor, men den påverkar också när du ska redovisa momsen. Men du, hur vet jag vilken metod som passar mitt företag bäst? Jag förstår ju att det är skillnad på de här. De skiljer sig ju såklart lite åt, men den vanligaste och kanske enklaste metoden, det är bokslutsmetoden. Och den kan du välja om du har en försäljning som är högst 3 miljoner kronor. Jag kan tänka att det tar ett tag att komma upp i så hög omsättning. Hur fungerar bokslutsmetoden rent praktiskt? Ja, i bokslutsmetoden så är det betalningsdatumet som styr när du ska bokföra fakturorna och när du då ska redovisa momsen. Och det innebär ju då att du ska bokföra när du får betalt eller när du betalar en faktura. Så här måste du ju lägga fakturorna åt sidan tills de då har blivit betalda. Men väljer du då bokslutsmetoden, då måste du också komma ihåg att när året är slut, då ska du också bokföra alla de fakturor som ännu inte har blivit betalda. Och då ska du också redovisa momsen på dem. Just det. Men vad skiljer sig då åt med, om vi jämför med faktureringsmetoden? Här är det ju istället fakturadatumet som styr när du ska bokföra och redovisa momsen. Så här bokför du då när du skickar ut en faktura eller när du får in en faktura från företaget. Men sen ska du då bokföra en gång till när de
har blivit betalda. Så här måste du bokföra 2 gånger. Just det. Och hur tycker du att jag ska tänka då som företagare när jag gör mitt val här? Är du tveksam så kan du välja bokslutsmetoden, för den kan du alltid ändra. Det är mycket svårare att ändra från faktureringsmetoden till bokslutsmetoden. Men sen så skulle jag nog inte rekommendera bokslutsmetoden om du har väldigt många fakturor i företaget. För det blir svårt att hålla reda på dem. Och sen skulle jag väl kunna säga att när det gäller faktureringsmetoden så kanske den passar dig bäst som vill ha en löpande kontroll på ekonomin och bokföringen. Och som kanske också då kan lite bokföring här innan. Ja, Marie, nu har vi pratat om skatter, arbetsgivarregistrering, moms. Jag hör att det är väldigt många val man måste göra just när man registrerar sitt företag i samband med registreringen. Vad händer om jag upptäcker att jag har gjort fel val och gjort något fel? Ja, men det är ju absolut ingen fara. Alltså, ingenting kan bli så fel att vi inte kan rätta till det. Och är något oklart så kommer vi att höra av oss. Och då kommer vi att be dig att ändra eller kanske komplettera dina uppgifter. Så här är det ju bra om du lämnar dina kontaktuppgifter i ansökan så att vi kan ringa upp dig och fråga. För då går det oftast mycket snabbare att få sitt ärende klart. Men jag skulle ju nog ändå rekommendera dig att tänka igenom dina val och vad det faktiskt innebär för företaget innan registreringen. Just det, ja, det låter ju klokt. Men det är skönt att veta att man kan ändra och att vi kan föra en dialog. Verksam.se, till företag från myndigheter.